Och då fortsätter vi där vi lämnade hela grejen, nämligen i Sri Lanka, eller Ceylon beroende. Och där har vi sjukvårdare. Så vi ska väl pröva att jobba som sjukvårdare. Hallå! Får jag jobba som sjukvårdare eller? Jag har läst en kille på Twitter, han heter Svemedic. Hur är din kunskap om Colombo? Jag känner mig som hemma här i Colombo. Du får jobbet! Vi ses! Jag tror fortfarande det är en mycket dålig idé att låta mig jobba som sjukvårdare. Jag tror att det är en usel idé om jag får vara sådan. Så, mata in CD2. Sjuksköterska. Så tydligen så är det lite skillnad här. Jobbet var alltså sjukvårdare, men yrket heter sjuk. Vad betyder EKG? Elektrokardiogram, elektrokinetiker, det kan vi nog stryka. Effektkilogram. Japp, vi fick ett. Börja bra. Vad heter de blodkärl som leder syrefattigt blod från kroppens olika delar till hjärtat? Nej, det var venerna, inte artärerna. Om du fått en abscess, vad har du då råkat ut för? Jag skulle väl gissa på punkterad lunga. Nej, det var en varböld. Vad hette läkaren och fysiologen som påvirkade... Det var väl Ivan Pavlov som genomförde dessa besök på hundar. Och då kallade man dem för Pavlovs hundar. Klicka på okbenet. Nej, det är satt i kinden. Klicka på appendix. Det är väl här nere, va? Japp. Blindtarmen, som den heter på svenska. Oh nej, click on time. Fort, låt mig gräva fram sjukvård för Twitter här. Klicka på skulderblad. Okej, jag fick... Ländkotor. Skenben. Så. Strålben var tydligen armarna. Nyckelbenet är... Det känns som att mycket av det här är... Vart de olika benen sitter är liksom... Allmänbildning. Men så. Tinningben. Jag kan ju säga att... Vristben. Svansben. Skulderbladen verkar ju ha fullständigt farit åt helvete på det här skelettet, kan jag bara säga. Strålben, det var på armarna, ja. Nyckelben. Så, och så språngben. Också åt helvete. Bröstben. Tinningben högst upp. Skulderblad vill den fortfarande ländko... Så. Vi fick... 9 rätt av 12. Jag tar det. Vad är ett mer vanligt namn på sjukdomen leukemi? Det är väl cancer? Jag kräver rätt för det där! Jag kräver absolut rätt för det där! Därför att jag kan ju säga så här. När hörde ni någon säga blodcancer senast? På riktigt, när i helvete hörde ni någon säga blodcancer? Vad syftar denna plats på? Det där var en ren gissning, men det var tydligen akupunktur. Var i kroppen bildas adrenalinet? Nej, det var binjurarna tydligen, inte bukskottskörteln. Hur många kromosomer har en person som lider av Downs syndrom? Det är väl en mindre. Det vill säga att man har... Jag vet faktiskt inte.
Vi gissar på 50 bara för att jag tycker om siffran 50. Nej, 47 stycken. Så det är alltså Star Trek. Där strålbenet sitter. Nej, den sitter på underarmarna, vilket jag borde ha lärt mig efter jag svarade på den förra frågan. Supersyster, lyssna på patienterna och skicka dem till rätt mottagning. Eller låt dem vänta i väntrummet. Dra patienterna till rätt dörr eller listan om den rätta mottagningen är upptagen. Så, det här kan ju bli intressant. Jag heter Birgitta, jag hör dåligt. Jag heter Jonathan, jag ser öronklinik. Ja, det är öron. Jag får sura uppstötningar, magtarm. Det var sådär upptaget där, så det... Jag heter Eva, du hör dåligt, då går du in på öronkliniken. Jag har fått utslag på benen, hudläkare. Jag har tandvärk. Sen där finns tandläkaren på ett sjukhus. Jag har blivit så snuvig. Magtarm, öron, hals. Vi sätter dig på listan tills dess att hals blir ledig då. Jag hör inte vad du säger. Du ska till öronkliniken, men den är upptagen. Så, då skickade vi dig dit. Jag får upp allt jag äter, mag-tarmavdelningen. Du ska till halsen, du får sår på armarna, du ska ut till hudläkare. Du har fått hosta, du ska till halsen. Jag tänker på självmord, du ska till psykiatriken. Du har ont i öronen, du ska till öronen. Du hör dåligt, du ska också till öronen, men öronen är upptagna. Kanske för att vi skickat så jävla många personer dit på senare tid. Så, du har tandvärk, då kan du gå till tandläkaren. Du börjar se dåligt, då ska du till ögonmottagningen. Du hör inte vad jag säger, då blir öronkliniken, halsmottagning, tandvärk. Ja, tandläkaren är upptagen, inte så konstigt med tanke på att det är väldigt många personer där. Så Esmeralda, jag har fått hosta, då ska du till halsmottagningen. Du har fått utslag på benen, hudmottagningen. Du har fått eksem, du ska också till hudmottagningen. Ont i halsen, du ska till halsmottagningen. Jag heter Karin, jag blir snuvig. Börjar se dåligt, ögonmottagningen. Hudläkare och nu får jag fått utslag på benen. Då ska du också till en hud... Elin ska egentligen också till hudläkare. Jag har slagit av en tand, då ska du till tandläkare. Men de är också upptagna, så... Ont i halsen, då ska du till halsmottagningen. Ja, ont i halsen. Ja, alltså det var värst för många av er verkar ha coronaviruset. Vi fick en hel del lön. Och vi fick inte något certifikat som sjukvårdare. Fan också, det hade varit väldigt roligt att få certifikat som sjukvårdare. Men vi får inte certifikat som... sjukvårdare. Antagligen så satt Svemedic någonstans och bara nej, nej, nej. Honom ska vi inte ha. Nej, nej, nej. Nu ser vi till att spara ordentligt så hittar vi ett jobb vi kan istället. Entomolog. Den här fällan har jag gått i. Entomolog, det är insekter. Det är inte etnolog, vilket jag trodde att det var. Så jag tänkte, nu ska jag svara lite om olika kulturer. Nej, jag fick se bilder på en förbannad massa insekter och det var inte alls roligt. Så låg. Så, vi tar de här djuren som faktiskt går att titta på. Söker jobbet i tidningen, berätta om dina arbetslivserfarenheter. De vill att jag ska komma dit direkt. Och så ska vi mata in serie 2 igen. Alltså det säger någonting om att Backpacker borde få en remaster bara för att man ska slippa mata in de olika CD-skivorna hela tiden.
Alltså, släpp det på Steam för 100 spänn. Jag är rätt säker på att folk hade köpt det. Förutsatt att det fungerade på moderna apparater, men det kan ju inte vara något problem. Där är en leguan, och den borde väl ändå äta majoriteten tång eller småfisk. Jag ska lyssna på tång. Det var en havsleguan, så korrekt identifiering i alla fall. Hur många muskler har en elefant i sin snabel? Jag skulle gissa på 5000. Wow, 40 000 muskler bara i snabeln. Det är faktiskt jäkligt intressant. Vilken av följande uttryck stämmer bäst med sköldpaddan på bilden? Lägger ägg på land, men det gör väl egentligen... Jag har inte hört talas om någon sköldpadda som lägger ägg på... i vattnet. Inte ens havssköldpaddor. Vad kallas aran på bilden? Regnbåg... Nej, den hette inte regnbågsara. Så där fick vi ett fel. Fan också. Vad heter babianarten vars hamnar är klart röda och blå i ansiktet? Mandrill, va? Hur högt blodtryck har en giraff med en människa? Tre gånger så högt. Nej, dubbelt så högt var det. Jag tänkte liksom att den där halsen måste ändå kräva sitt blodtryck. Den här fågeln kommer från Australien, mycket tålig i fångenskap och därför vanlig. Emu. Alltså jag hade ju sagt att det skulle vara en struts i normala fall, men strutsar finns inte i Australien. Det finns dock emu. Det där är en sjöko. Vad kallas avkomman efter en häst och åsna? Jag kan det här. Jag ska bara hitta vart fan jag kommer i. Avkomman efter ett häststo och en åsnehins kallas mula. Avkomman efter ett åsnesto och en hästhins kallas mulåsna. Jag tycker att jag fick rätt. Vilken av vidstående djur är det inte en insekt? Det är spindeln som inte är en insekt. Det är någonting annat. Vilken kategori lejon fäller flest byten i en lejonflock? Fullvuxna honor. Det är lite roligt att hannarna aldrig deltar i själva jakten. Vilket nu levande fyrfotiga djur har det största gapet? Det måste vara flodhästen. Certifikat! Ska vi ta en screenshot på också. Så att vi har bevis. Så där, då har vi screenshot på certifikatet. Utmärkt, utmärkt säger jag ju bara. Alltså certifikat som så låg, det kommer vara bra. Då går vi till vårt usla hotell, så sparar vi. Vi kollar efter ett jobb till. Här omkring så får vi se. Musiker tror inte jag att jag är speciellt bra på. Fiskare, alltså alla som spelat backpacker har prövat jobbet som fiskare och alla kommer ihåg samma sak från det. Så om jag inte hittar någonting bättre så kommer jag nästan vara tvungen att välja det bara. Konstnär, löneklass 10. Ja, det låter. Ja, vi ska välja fiskare bara så att ni kan se den. Nu är Svemedic mycket besviken på mig. Jag kan inte klandra honom. Men vi ska skicka honom bilden att vi fick sett som så låg i alla fall. Så att men nu ska vi vara fiskare också. Vad kallas det fiskeredskap som dras ut med hjälp av en mindre båt varpå dess nedre del drar ihop så att en säck bildas? Nej, snörpvad. Det var inte en trål. Vilken hajart? Det är en vit haj som finns i filmen Hajen.
Click on time. Klicka på gälar. Bakre ryggfena. Äggstock. Analfena. Främre ryggfena var det, ja. Njure. Lever. Tarm. Bukfenor. Simblåsa. Hjärtfena. Hjärta. Gälar. Främre ryggfena. Njure. Simblåsa. Så, vi lyckades peka ut alla delar av abborren. På 70-talet var landet världens största fiskenation. Utfiskning samt ändrade förhållanden i havet har fisket. Vilket är landet? Jag skulle nästan säga Peru. Vilken av de fem... Danmark? Ja, Danmark har ju liksom båda sidorna där och dessutom Grönland antar jag. Vilket salt dominerar i havsvatten? Nej, det var natriumklorid. Jag visste inte ens att det fanns olika sorters salt. Vilken fisk är det som den gamla i boken Det gamla och havet utkämpar en hård strid med? Svärdfisk borde det väl vara. Jag har inte riktigt hört att man fiskar de andra. Vad kallade det trål på oss? Vi prövar trål igen. Ja, då hade vi faktiskt rätt med trål den här gången. Det var kvastfeningen som fiskades upp 1938 och var, som man trodde var helt jäkla död. Det var den inte. Vilken havs föds ålens yngel? Sargassohavet. Redan de gamla grekerna. Det är Piratkatt som har skrivit den här frågan. Det får vi se till att spara åt Piratkatt också. Sådär. Bedrev skolfiske av den arten. Nutida fångsttekniken är mycket kontroversiell eftersom delfiner. Vilken är den eftertraktade fisken? Tonfisk. Det var ren gissning. Jag visste inte om jag skulle ha rätt eller inte. När fisken parar sig så heter det lek. Av någon konstig anledning. Här har vi det som alla som spelat Backpacker kommer ihåg. Och det är på grund av ljudet. Man glömmer inte bort ljudet som den här, det här lilla jobbet skapar. Man kommer ihåg det. Det är fan vad mycket saker vi har hissat upp här. Ni hör det där höga plaskljudet, eller hur? Det är när man lagt någonting fel. När man har lagt någonting fel, då får man höra det. Och jag är inte så där jättebra på... Det var en blåhaj. Vad fan gör en blåhaj här? Stör. Abborre. Stör. Vänta. Never mind. Det är bara ett reklamsamtal. Jag kan nog kosta på mig att ignorera att telefonen ringer. Det sagt så tycker jag inte om att bara ignorera en telefon på det viset. Stör, stör. Men om de envisas med att ringa när jag... det där var inte en haj. Vi kör stopp på det här. Vi fick väldigt lite i lön där. Vi svarade rätt på frågorna. Men att sortera fisk är helt enkelt inte vår grej. Så jag tycker att vi kollar vart vi kan ta båten. Till Kapstaden. Kapstaden är för sig väldigt intressant. Anledningen till att det är intressant är därför att Afrika är den enda kontinent vi har kvar. Och om jag då reser till Afrika, reser dit, och dessutom biljetten är inte dyr. Så vi reser till Kapstaden och så försöker vi ta oss upp längs med Afrika hem till Stockholm. Den vägen.
Så vi svarar på lite frågor och kanske tar ännu ett jobb. Men att åka båt till Kapstaden, det låter absolut okej. Okay. Han polare som har bott där nere i Sydafrika. Goda Hoppsudden är känt landmärke. Vilken sydlig breddgrad? 34, så en väldigt nästan rätt. Tax Free Union. Vad heter Sydafrikas största nationalpark? Den heter Kruger, efter en sydafrikansk statsman. Vet ni vad, han låter inte så sydamerikansk. Ja. Vilken ocean ligger Atlanten? Man kan ju argumentera att det är... Vilket år grundades Kapstaden? Jag skulle säga någon gång på 1800-talet. Nej, 1652. Vilket annat namn på Durban använder sydafrikanerna när han talar om staden? Åsnestaden. Jag tänkte att eftersom det fanns så många politiker där så skulle det mycket väl kunna vara Åsnestaden. Vilken myntenhet de har rand? Om du inte är rädd för giftiga djur är detta hotellet billigt och bra alternativ. Saknar el och vatten. Vi kör på det och så ser vi till att spara ordentligt. Så, då kan vi ju kolla hur det... Ja. Men vi kollar om vi hittar ett trollkar. Politiker. Ja, jobbet som politiker kommer vi aldrig få för hög löneklass för att vi ska få det jobbet. Bartender, varvsarbetare tycker jag att vi tar. Så får varvsarbetare bli vår sista genomspelning för den här gången. Så, då tar vi CD1 då. CD2, ska bara kolla så. Ja, det var CD2 jag har matat in. Mycket bra. Vad kallas vikten som placeras i botten av en båt för att den ska vara stabil i vattnet? Barlast. Vad är ett fartygsdeplacement? Vikten av det undanträngda vattnet. Vad hette Tysklands största krigsfartyg under andra världskriget? Här är då frågan. Jag undrar om de hade accepterat Tirpitz. Visserligen så var Tirpitz tekniskt sett i Bismarck-klassen, men jag undrar om de hade accepterat Tirpitz. Vad kallas detta trekantiga segel? Nej, det var latinsegel. Click on time. Förtopp. Jagare. Inre klyvare. Jag kan inte mina segler. Yttre klyvare. Stortopp. Gaffelfock. Stagfock. Alltså, det är krysssegel. Storsegel. Mesan. Krysstoppssegel. Bredfock. Alltså, problemet med att man bara har läst Hornblower och inte fått jagare. Jag tror inte vi kommer få någon alls på den här. Vi missar alla. Vi kör bara stopp på det. Vi fick inte rätt på en enda. Vad kallas ett... Det kallas för ett rederi. Vilken del av segelbåten är det som gör att båten inte driver med vinden? Det är väl kölen. Vilken skeppsbyggarterm används när man klär spanten så den övre plankan skjuter ett stycke ned över den undre?
Så det bildas ett trappstegsliknande yta i skrovet. Nej, det var klinkbyggd. Vad kallas pentry? Ja, kabyss tydligen då. Vilken skeppsbyggare term användes när man klär spanten på denna? Våg. Nej, det var kravellbyggd tydligen. Så... Titanic förliste 1912. Jules Verne skrevs en världsomsegling under havet. Tvingades sluta på grund av arbetsbrist. Jag antar att det är bättre än några av alternativen. Så, jag tycker helt enkelt att vi ser till att spara lite till. Jag ska bara ta en... Eller, vi kan faktiskt kolla om det, det fanns ett tåg här. Det är Harare, Casablanca till Cairo. Tåg över hela den afrikanska kontinenten. Det gör vi. Och det gör vi nu. Så får vi helt enkelt... Så svarar vi på frågorna i Egypten och så väntar vi där helt enkelt. Välkomna till Cairo. En sofistikerad dam stoppar dig på gatan och undrar om du personligen kan överlämna ett viktigt brev till Berlin. Du tar det. Du får pengarna, reser ut till väninnan och lämnar över brevet. Som grädde på moset får du se delar av staden du aldrig fått uppleva. Men så trevligt, där har vi tågstationen. Hotellet är smutsigt. Ingen verkar ha bott här på åratal. Det passar mig fint, så jag vill gärna vara ensam. Så ser vi till att spara. Förhoppningsvis har vi fått klicka på Skeps pyramid. Det gjorde vi bra det. Så länge vi... Hieroglyfer. Jag är glad av att Egyptiska museet har största samling av fornlämningar. Var i Cairo kan du bestå denna kvart? Gise. Bilden visar den legendariska krigarfaren Ramses II. En senare egyptisk seriare, Anwar Sadat, förvånade en hel värld när han for till Israel för att skapa fred. Det var väl Camp David-avtalet. I den gamla... Det där var en bild, inte en fråga. Moskén på bilden ligger grannen med Kairos militärmuseum. Där kan man se bilder från den omtalade Suezkrisen. Suezkrisen ägde rum 1956. Klick on time. Cairo ligger... Nej, det hade jag fel. Suezkanalen ligger där. Sharm el-Sheikh ligger där. Bombades av Israel under kriget, vill jag minnas. Suez... Här har vi massor av fel, så ja. Då är det väl Port Said där, ja. Alexandria ligger där. Cairo låg där. Suezkanalen låg där. Kina låg där. Sahai missade vi. Suez. Så där vi fick alla 12. Det tog oss lite false starts, men... Resa över Nilen. Och så en liten shop. Undrar vad de har här. Australiensisk docka. Nej tack. Magisk medicin. Beethoven byst. Transint afrikansk huvudstaty. Skruvnyckel. Rökelse. Absolut vodka. Nej, vi ska inte köpa vodka.
vi ser till att spara. Jag vill bara se hur många poäng jag faktiskt fick ihop. 7 poäng. Det kan vara så att vi tar dem en hel del jobb här senare. Men just nu ska vi bara spara. Och vi är klara för den här gången. Och jag misstänker att det här blir näst sista delen i Backpacker. För jag kommer antagligen försöka att ta mig hela vägen hem under nästa avsnitt. Och då har vi lyckats med... Vi har redan besökt alla de olika kontinenterna. Så uppenbarligen så... Det lär inte vara svårt att ta sig hem till Göteborg. Eller... Det är Göteborg som är hemstaden i första Backpacker. I det här Backpacker är faktiskt vår hemstad Stockholm. Så det här kommer bli intressant. Jag hoppas att ni har varit underhållna hittills.